NCC har precis haft ett seminarium om en ny nationell cykelstrategi. Med mig har jag nu infrastrukturminister Anna Johansson och Svante Hagman som är chef för infrastruktur på NCC. Anna Johansson, vad är nu nästa steg i den här cykelstrategin? Ja, det är ju att implementera den, det vill säga att en mängd olika aktörer, det handlar om som NCC som bygger, det handlar om staten och våra myndigheter, det handlar om kommuner, det handlar om ideella organisationer, ska se vad är det vi behöver göra. Och jag ska säga att väldigt många av de här har också varit med i framtagandet av strategin. Så nästa steg blir ju att man vänder sig lite tillbaka till sig själv och tittar vad behöver vi göra i vår organisation för att nu den här strategin ska förverkligas och inte bara bli ett vackert dokument. Svante, hur blir det för dig nu då nästa steg efter att ha fått den här strategin framlagd? Alltså jag tycker det är ju ett viktigt steg för en hållbar stadsutveckling att vi också satsar mer på cykelinfrastrukturen. Och jag tror det är många aktörer som behöver samverka för att det här ska bli riktigt bra. Och då är det bra att regeringen har tagit det här initiativet. Vi försöker lyfta fram bra och goda exempel. Vi träffar ju väldigt många kommuner som har frågor kring det här. Och kunna föra samman då de olika nivåerna och olika intressenterna tror jag är jätteviktigt. Det var ju väldigt mycket positivt under det här seminariet. Men vad kommer vara den största utmaningen framåt för dig när det gäller cykeln som infrastrukturminister? Jag tror att det kommer vara att åstadkomma den där tankeförändringen eller ändringen av mindset som kommer krävas för att cykeln ska få en mycket tydligare roll i stadsplaneringen. Att man inte tänker in cykel efteråt utan att cykeln blir ett lika viktigt att planera utifrån som andra transportsätt, till exempel bil. Och att det sker i strukturerat och inte bara fläckvis där man bygger ett nytt bostadsområde utan att det genomsyrar hela samhällsplaneringen. Det kommer att vara den stora utmaningen. Och att få alla aktörer att samdra. Sen så pratade vi också om under seminariet här som jag tror kommer vara en nyckelfråga om behovet av kunskap. Om vad det är som driver ökad cykling, vad är det som behövs, hur många är det som cyklar idag, hur cyklar de, varför cyklar de, varför cyklar de inte och vad skulle krävas för att de skulle börja cykla. Och få svar på alla de där frågorna så att vi faktiskt gör rätt insatser och lägger pengarna på rätt saker, det kommer vara en nyckelfråga. Och Svante, för dig nu då, kommer du kunna planera in cykeln innan? Hur har vi gjort tidigare? Hur tänker du framåt? Nej, men jag tror dels så ser vi ju att efterfrågan växer väldigt mycket på cykel. Och jag tror många som planerar sina fastigheter och vill vara attraktiva arbetsgivare måste tänka liksom cykelinfrastrukturen. Så vi själva planerar ju cykelstaden Järva när vi utvecklar en stadsdel i Solna. Och det handlar ju om att göra bra parkeringar och laddningsmöjligheter för cykel och ombyte för de som cyklar lite längre. Och det handlar ju om att få ett bra stadsrum utanför fastigheten som erbjuder olika typer av cykling. Tack så mycket. Tack.